Hej allihopa hemma i Sverige. Vi kör en liten update från VSOP och Las Vegas. Vi har kommit ungefär halvvägs genom serien och det har inte varit så här jättemånga svenska framgångar hittills. Men idag har vi lite förhoppningar om att ha i alla fall en deep run utav Christian Jeppsson som ligger ganska bra till efter första dagen av ett 1500 dollars event. Han är en av två svenskar som är vidare. Sofia Lövgren är den andra. De börjar idag och spelar väl ner till kanske 20 spelare någonting. Det är nästan 2000 spelare med i det eventet, så vi hoppas på att Sofia och Christian går bra. Vi har några få bra resultat sedan tidigare. Christian just, han kom 18 i ett 3K-event för några dagar sedan. Det gav väl 20 000 dollar ungefär. Det var 3K-eventet och det är ju event som poppar upp varje dag. Idag har vi också Poker Players Championship som är ett jättestort event. Det spelas i 8-game-format. Det kostar 50 000 dollar att vara med. Och de flesta stora namnen som inte spelar andra turneringar kommer definitivt att ta plats här. Det är en av årets höjdpunkter. Vi har också avslutningen av PLO-eventet som är väldigt populärt. 5 000 dollar sexhandat. Där leder faktiskt Phil Luck ganska stort. Det är 13 spelare kvar och de börjar spela klockan 1. Ni som sitter hemma och söndagsgrindar, ni får väl följa uppdateringarna. Poker News är ju bra som vanligt. Jag kör lite intervjuer härifrån som kommer att komma upp på PokerTube, men jag kommer också lägga upp den på pokermagazine.se. Ni får ha det så bra, det kommer en ny uppdatering inom några dagar. Ha det så bra.